så det går bra. Det funkar. Det funkar jättebra. Nej, men det är fan, ni ska veta det. Att Göteborg, faktiskt, vi spelade 2010. Så körde vi från Stockholm och skulle till Malmö. Och så fick vi så jävla feeling när vi var halvvägs ner. Så vi ringde till parken här och frågade om vi fick komma och spela gratis. Bara för att vi var sugna på att lira. Och det fick vi. Så vi spelade gratis. Vi fick fem öl, typ. Fick vi varm. Och det kom typ fem pass med. Så det var jävligt fett. 2010. Goda tider. Ännu bättre tid än nu, 2019. Utsålt på Pustervik. Puss. Vi spelar en låt som handlar om odds. Och att satsa mot oddsen. För då vinner man störst. Är ni med? Everyone's out of control.